Okej, jag går till nsf.se och möts av en cookie. Nej, jag möts av en stor annons som dyker upp ovanför alltihopa. Acceptera cookie-varningen. Det här är alltså så som SF ser ut. Jag är inte i Stockholm. Det borde den väl begripa. Jag är i Helsingborg. Där kom Ove igen, förresten. Så, bort med Ove. Skulle vi rätt, ska vi se här vilka chanser har vi in på biljetter. Okej, jag måste välja idag. Varför inte föreslå idag? Jag måste välja biograf fast det bara finns en. Här ser jag inte tiderna. Eller hur? Jag måste klicka på var en av dem för att se tiderna. Där trillar den ner igen. Och här ser jag tider och vilka hur många platser det finns kvar. Hade det varit slutsålt här så hade jag fått gå till nästa och så hade jag fått rulla upp igen. Och så här får jag hålla på. Om jag sen skulle kunna tänka mig att köra ner till Malmö eller till Lund, då måste jag alltså välja Malmö där. Och sen så måste jag välja dag. Och sen måste jag, ska vi säga, där är en titellista där, där är en topplista där. Okej, måste jag då klicka på alla här? En man som heter Ove. Oj, den trillar ner igen. Nu klickar jag på en man som heter Ove där nere. Då måste jag välja dag här igen tydligen. Nej, då försvann Ove. Jag klickar på en man som heter Ove. Då får jag välja dag där ute då. Okej, fredag den 25.12. Men jag vill ju... Går den inte nu då? Jag vet faktiskt inte vad detta betyder. Okej, vi gör så här istället. Vi går till ffsbio.se. Den frågar mig var jag är någonstans. Så jag godkänner att den får ta reda på det. Så, här har jag de filmerna som går i nära mig, 20 km. Jag ser direkt hur många platser det är kvar och vilka tider den går. Om jag vill, vi säger jag vill ta med Lund och Malmö också, då gör jag så. Och så ligger om i tidsordning. Jag vill gå vid 17 bläcket. Då har jag alla de filmerna här ute. Jag ser vilka det finns platser kvar på, vilka biografer de går på, hur långt det är dit. Jag tycker att en underbar jävla jul verkar vara grejen. Så att jag klickar på beställ biljetter. Kommer rakt in på SF med 2 biljetter förvalt. Och ren föreställning vill vara. Alltså kom igen, vilket är enklast? Jag vet vad jag tycker.